känns det? Fantastiskt. Väntat. Det var väntat alltså. Ja, det var det. Berätta mer. Detta är väl, jag vet inte exakt, men jag tror det är det fjärde priset vi får i år för den här foundation. Så det var väntat. Ja. Kan du bara snabbt berätta lite, vad gör den så speciell? Den gör en fantastisk lyster, slätt resultat och har ett även väldigt fuktgivande. Så man känner sig liksom aldrig torr eller så. Mm. Så att den ger ett bra resultat och man känner sig bekväm i den hela dagen. Mm. Mm. Juryn säger här, det snygga, perfekta, naturliga resultatet som både döljer och framhäver samtidigt har redan skapat en hängiven skara fans, en innovation. Mm. Jag håller med. Det är ju fantastiskt. Okej, hur ska du fira ikväll då? Med mycket bubbel. Det låter fantastiskt. Du med? Ja. Ja, jag med. Absolut. Du, grattis igen. Så ses vi ikväll. Det gör vi. Tack.